Så. Jag hör det jävligt bra. Det är bra. Du, vi gör så här. De här ljuden gör vi när vi pratar. Let's talk about what the church is all about. Lesbland. Lesbland. Vem? Så no more. Vem? Vi har fått varningen. Va? Från kunden, inte så här. Från lyssnaren. Vi måste... Stopp! Hur skriver man det? Stopp! Slöck, stod det. Det stod ordet slöck. Sluta slucka. Sluta slucka. Kan jag ha det där? Jag känner mig som en uppstoppad korv. Nej. Kolla, I sparkles today. Oh, Lord have mercy on my soul. Tänk om vi säger fel och så kränker vi folk. Vi är inte heller experter. Bara för att vi är homosexuella betyder inte att vi är experter på något. Girl. Alla är experter på sin egen individuell läggning. Inte om andra. Det kan vi börja med. Vänta. Emma! Är du expert på din egen individuella whatever-läggning? Nej. Är du inte det? Tror du att någon annan kan bättre din läggning än du? Nej. Nej, då är du ju... Du men vänta, men vet du ens vad du är? Nej, men säg högt, vi behöver höra ljud. Tveksamt. Så hur kan hon vara tveksamt expert? Hon är en tveksam expert. Ja, exakt. Men då är hon expert på det att hon är tveksam över sin bild. Ja, jag vet vad hon är, kan jag säga. Blondisexuell. Det är bra. Och apropå det. Vet du vad jag hörde igår? Mm. Det var en tjej som live-a. Och jag vet vem hon är. Så jag skrev ingen namn. Så skrev jag till henne. Ja, du vet, så här, pratar vi på live. Mm. Hon live-a och jag bara skrev. Och så sa hon, och så var det någon tjej som kom in och bara, ah, men jag känner dig härifrån, eller whatever. Mm. Och så skrev jag, alla känner apan, apan känner ingen, du vet. Mm. Haha. Ja, och så sa hon, ah, men det är så. Jag bara, ah, men det är lite så, alla vet vem blonde är, men inte många känner det fina. Hon bara, blonde ja? Har inte vi hånglat? Jag bara, no, no, we haven't. Hon bara, jo men det har vi. Gjorde inte vi på Park Lane? Jag bara, jag brukar inte ens hänga på Park Lane. Ja men, någon gång ut, nej. No. Kan det hända att du har glömt? Nej, jag har en annan story med. Okej. Okay. Men det är inte det, kan jag säga. Så, blonde, jag har hånglat tydligen. På Park Lane. Där jag inte ens brukar hänga. Så kan det vara, så kan det vara. Bye girl, bye. Hi girl, hi. Okay. Thank you next. Men hon var ju så jävla säker. Hon bara, ah, men då har, vi, har inte vi hånglat. Jag bara, nej. Mm. No. Hon bara, du hade kommit ihåg det. Vi kanske inte har hånglat. Jag bara, jag var hon är fett rolig i alla fall. Hon är fett rolig brud. Så. Hur ska vi börja? Brukar du ringa Emma och fråga vad ska Dafina ha på sig? Nej. Det känns så ibland. Vi råkar bara. För enligt mig så klär du dig efter mig. Ja, eller så. Inte för att vi gör det här jag har kläder att välja efter dig. Det är du som gör det efter mig. Just say. Girl. Ja, du får det modet. Absolut. I do have a smile on my face, right? So. Det kan se bra. Men ja. Så nästa gång vi ska podda ska jag på mig något helt annat. 5 minuter innan podden jag ska byta. Så att ifall Emma ringer dig. So she has it fun. Om vi sätter dig på en klänning så kommer vi inte matcha. Vi kan matcha alltid färgerna. För du har ju mer butch. Och jag har mer. Ser ganska butchigt just nu. Ja.
femvurs. Vilken chock. Alltså, ser vi samma bild? Ja. Do you see me? Men, den är det. Jag har tajta black, eller inte black, men dark jeans. Jag har tajta cargo pants. Och de är tajta, alltså. Ja, men rumpa sig ut. Pumma ut i den. Den bara... Så här. Hur ska vi börja? Hej och välkommen till veckans lesbonen. Porrkanalen! Jupp, jupp. Så. Jag tror det blir bra. Du skrattar ju när jag... Ja, men fan. Tyst nu. hur gjorde man? Hur hade jag? Nej. Men sluta! Jävla röv. Jag är inte så jävla datakunnig som folk tror. Jag bara gissar mig fram. Vet du vad vi ska säga? HBTQ. Aj. Bla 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 bla. Plus. Ja. Vadå? So she said. Aj. Ja. HBTQI. Plus. I-a. Jag tänkte jag skulle kunna ge dig en smygpuss eller något, men jag nådde inte hela vägen. Jag bara... No. Stretcha nacken. Nu är vi seriösa. Det är ändå seriös punkt idag. Göteborgs stad. Välkommen till kursstart måndag. 16. Vad är det för kurs? Hur man blir bisexuell? Nej, min nästa kurs. Uh-huh. Nu är jag klar den här veckan med en av. 3, 2, 1, 0. Eller inte. Mm. Varför funkar det inte? Hej och välkommen till Lesboland podd med er denna veckan. Jag, Blondie. Och jag, Trin. Hallå, Trin. Hej på dig. Hur mårs? Ja. Du är fin i håret. Tack så mycket. You're cute. Jag ser mycket lite piggare ut när det är så blont. Mm. Liksom jätteljust. Du ser ut som tändsticksasken. Är det va? du säger vad? Du ser ut som tändsticksaskgubbe. Med eld i håret. Mm. Mm. Jag har eld i min hjärta. Jag har eld på mitt huvud. Hur får det dig att känna? Jag kan vara kafferomantisk. Vi är kär i kaffe. Jag är kär i kaffe. Ja, då är man kafferomantisk. Mm. Mm. Tror jag. Men jag har fin förälskelse. Like. Vin är din side chick eller? Main chick, side chick, dessert chick. Alla chicks. Meny chick. Sparkles! Sparkles, sparkles! Oh my god! Okej, jag måste berätta. Vet du vad som hände igår? Vad hände igår? Du vet hur min pappa är. Mm. Lite rolig. Mamma vill inte följa med till Kosovo för min pappa säger ja, självklart ska du åka. Och min pappa säger aldrig ja, självklart du ska åka. För någonstans så tror min pappa att han kommer dö så fort min mamma lämnar landet. Och det är ju inte så att han stoppar henne. Han säger ju inte du får inte åka, så det är inte den grejen. Utan... De tog bara väl. Anyway. Och för att mamma ska vilja känna sig bekväm och åka med oss till Kosovo. Så ville hon säga att pappa ska säga självklart. Mm. Så igår hade jag världens debatt med pappa. Och det var så jävla roligt. Tänkte så här. Vad ska mamma följa med? Pappa bara. Han bara, jag ringer inte din mamma och säger att hon ska med. Du är så här, börja idra. Din mamma, blatte skämt du vet. Och sen så sa jag bara med pappa, helt ärligt, hur hade du känt om jag var gift med en man som inte tillät mig åka utomlands med mina barn? Du vet pappas lilla flicka. Träffade rätten. Och han svarade inte på den frågan. Och sen jag frågade igen och igen och igen, du vet. Jag bara, men ge mig svar så kommer jag lägga ner det här. Ja. Så säger han så här, det är ditt problem.
Bara såhär cold turkey du är. Jag bara, ha? Men då är det ditt problem att jag kommer sätta dig på det hemskaste jävla fucking ålderdomshemmet ever. Han bara, jo! Han bara, va? Jag bara, tror du Vigan kommer ta in dig? No. Tror du min syster och den andra systern kommer ta in dig? Nej. Och så länge inte jag bryr mig så blir det ålderdomshem för dig. Och vad jag visste, äldsta sonen tar ju hand om mamman, eller min yngsta då. Men i mitt fall är det äldsta. Och så börjar han skratta. Och han tyckte det var roligt. Och så jag bara, ah, men ska jag gråta då lite? Och så sa jag bara, men snälla mamma, kan du bara säga att du är såhär, gidra. Och han bara, typ såhär, jag fattar att han började ge med sig. Och sen så gav jag att Emma skulle prata några albanska ord och säga det på albanska. Du vet, klutan, du är jättegullig. Och sen så sa jag till han, jag bara, men du, jag önskar mig det här i födelsepresent för jag fyller år i november. Och quote, hela detta året, varenda gång någon i min familj har fyllt år, jag har gått all my fucking yards i present. Alltså jag har verkligen köpt lyxiga födelsedagspresenter till min familj. Verkligen. Så min pappa fick ju en Armani-klocka av mig. Inte för att han fyllde igen. Det var för att han har varit lite dålig och jag vill liksom kunna tänka att jag en gång i mitt liv liksom köpt någonting riktigt värdefullt. Och sen så körde jag det med mamma och sen körde jag det med mina systrar och min bror och hela det här. Ibland så får jag konstiga grejer för mig. Så jag bara, men jag har varit jättesnäll och nu måste ni uppfylla min önskning för jag har ju köpt dyra presenter till er. Så börjar jag med den. Och pappa, alltså snackar om att forsa fram en skuld, folks skuldkänsla. Ja, jag gick all nine yards om det. Och sen så säger pappa bara, ja men är inte det bra att vara snäll flicka? Med tanke på att min uppväxt, jag har inte varit en drömtonåring kan jag säga. Jag har varit en mardrömstonåring. Ja men typ, verkligen. Han bara, men inte det är bättre att vara snäll flicka? Jag bara, nej det är inte. För nu när jag är snäll, ni bara kör över. Men när jag var fucked up, det var ingen som vågade säga nej till mig. Och då har pappa bara, ta henne! Ta henne! Du kan åka, du har my blessing, ta henne! Hota sig framåt. Ja, sen så ringde jag mamma och jag bara, var jag bra? Hon bara, japp. Det är ju inte så att han säger nej, du får inte åka liksom. Han går med till Kosovo-resan. Förra året när vi var där. Vi gjorde massa löften när vi skulle lära massa jävla albanska. Ja, hur gick det då? Jag kommer ihåg i alla fall vissa saker. Hur säger man jag är tjejk? Jam tjejk. Äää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  Spetsa. Det är det jag minns. Det är det alltid kommer ut. Det är paprika. All paprika. Ja, hela min uppväxt. Alltså det är en av sakerna som. Du vet alla barn har liksom någonting de inte gillar. Jag gillar inte paprika. Jag var liksom paprika. Ja, nu i vuxen ålder så har jag lärt mig typ kunna ha det i maten utan att bara. Ja, speciellt när du åker till Kosovo. Jag har paprika. Till Kosovo. Alltså jag bara. Jag älskar paprika. Jag vill leva på paprika. Jag vill. Sova med paprika, jag vill bara ha paprika i mitt liv. Oh my god, vi har så många paprikarätter. Jag vet. Det är vi har inlagd paprika, vi har ifyllt med köttfärspaprika, vi har stekt paprika, vi har grillade paprika, vi har starka paprika, färska paprika. Det är paprika som vi gjorde. Mm. Man bara steker på spisen och sen skalar man den. Ja, och skalar och sen kokar man den i någonting. Grädde. Vi har väldigt mycket, väldigt, väldigt mycket paprika allt. Tänk att ha en sån här bord bara paprika, det känns. Det var ungefär så, det var ju när vi åkte hem till dig. Du måste. Ja. Det var ganska kul. Paprika, paprika, paprika. Paprika med paprika med paprika. Mm. Det var paprika inlagt i paprika. Det är som att lägga väskor i väskor. För liksom. Man lägger ju en plånbok i en väska. Mm. Bam. Gud vad roligt. Gud vad roligt för dig. Jättelycka. Jag förstår det här. För att du när det kommer just till poly och monogam. Jag är inte monogam av mig. Jag tror inte på att en människa är byggd just one person in your life. Jag tror det finns fler. Och jag tror för att bli helt så krävs det fler. Så enkelt är det. Det krävs en village to raise a kid. Det krävs a village to satisfy me. I was raised on my. Så att den går in där. Och det är det här att jag tror. Jag tror att polygami. Poly liksom.
det är enormt brytande. Att vara monogam är ju normen. Mm. Alltså för att just i alla fall i vårt samhälle så är majoriteten är ju monogama av sig. Och då man är polygam så är det normen. Jag är inte monogam, jag är inte poly, jag är monopangam. That's what I am, girl. Okej. Okay. Okay, girl, okej. Okay. Men okej. Okay. Queer står då för bara norm, alltså alla begrepp som är normbrytande. Mm. I get that. Det vill säga, men varför ska vi homosexuella ha egen H då? För att homosexuella går ju också under queer då. Varför ska vi... Det känns att queer är liksom allt. Och sen plockar vi ut saker från queer. Och sätter dem till egna grupper. För att H, T och Q är ju också begreppen i queer. För det är också normbrytande. Jag ska förklara för dig vad det här är.